Hej! Vi hade tänkt visa hur man väldigt enkelt kan sminka sig till en sån här spökdrottning. Vi har väldigt få produkter. Vi har vit, svart och röd ansiktsfärg. Vi har flytande latex och en svart eyeliner. Ska vi köra? Ja. Känns lite pirrigt. Fast ändå roligt. Ni kommer lära er en helt ny läxa genom att göra era egna sår. Då börjar vi med vit ansiktsfärg. Mm. Då har vi gjort en vit bas. En liten spökbas. Nu går vi vidare med svart runt ögonen. Nu undrar Harry varför vi ska göra svart. Vi ska göra svart. Vi kommer göra röd sen. Vi gör det här för att det ska vara läskigt, Harry. Vill du komma och vara med? Kom. Här har vi lillebror. Det är som små berg. Harry, kolla på mig. Jag är vit. Ja, det är som små berg tycker du. De här puffarna som vi sminkar med. Svamparna. Inga som svampar. Du tog och sminkade ut här med. Men nu fortsätter vi, okej? Ja! Det är lite svårt att få till det svarta med sån här ansiktsfärg, så jag kommer att använda en eyeliner. Mamma! Vad bra det blev! Det är inte klart än. Då har vi flytande latex som jag häller ut så här och ska pensla på runt munnen. Och jag är ingen sminkexpert, men jag tror att vi kanske ska ta bort lite av det vita just där. Där vi sätter på det. Vi testar. Vadå? Det bara luktar äckligt. Gör det? Luktar typ rutten fisk. Gör det? Nu ska vi försöka torka det här lite då. Det där är en hårtork. Ja, jag ska ha jättelågt på avstånd. Det här ska man ta flera lager av, så det kommer ta lite tid innan det där har torkat och så kan vi sätta på ett nytt lager och sen torka det och så sätter vi på ett nytt. Det är ju hemskt. Ja, men den håller på att torka där. Så alldeles strax bara. Torka latexen var jobbigt. Ja, det kliade lite och så va? Men nu är den torr och jag har dessutom förstört penseln. Det är liksom stenhårt. Men nu har vi i alla fall den här latexen och det är ju liksom som plast här. Som man kan goja lite med. För det är det som ska se ut som sår.
Är det? Mm. Jag kan ju inte ha vita sår. Nej, nu har vi röd färg och vi har blod. Det är läskigt. Så där. Jag ska bara fixa till det sista lilla såret. Sen så tror jag att vi är färdiga. Okej, Alma. Oj gud. Det här var allt ifrån oss idag. På tisdag kommer en vanlig vlogg. Vi ville bara testa och göra en sminkning idag. Så att tumma gärna upp eller ner och säg vad du tycker om den här videon. Vi vill jättegärna veta. Ha det bra tills vi ses nästa gång. Nu ska den här spökmadammen ut och spöka. Hej då!